Hej allesammans, välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi göra en omgång nummer 2 med att testa smink ifrån Shein. Ni älskade i förra videon så jag tänkte att jag skulle göra en variant nummer 2. Jag har ingen foundation att testa så jag har redan lagt på en. Och jag håller på att spela in en video som ni antagligen inte har sett, men den kommer alldeles snart. Och det är när jag recenserar alla MAC foundation i samma video. Precis liknande den jag gjorde med Lumene nyligen. Och den jobbar jag på hårt i många foundation kan jag säga. Så jag passade på att slänga in en sån dag nu när jag ändå inte hade någon foundation här från Shein. Så jag tänker helt enkelt att vi kommer köra igång. Jag gjorde ju en sån här video om Shein nyligen. Och ni är så många som har gjort videor, Instagram-videor. Ni har testat det i min Facebook-grupp, det har varit fullt ös. Så det är jättekul. Så jag tänkte att jag skulle testa lite mera. Och jag tänker som sagt att vi kör igång. Jag har som sagt redan lagt på foundation, jag tycker vi kör igång. Om du inte redan prenumererar, glöm inte bort att du får jättegärna göra det. Och förresten, om jag läspar lite idag eller drar lite efter slemmet så ber jag om ursäkt. Igår drog jag ut en tand och jag har inte så jätteont idag med värktabletter i kroppen, men jag är lite försiktig i munnen och det är lite slemmigt liksom. Sorry. Men vi kör igång. Jag visar er produkterna as we go. Det första som jag tänker att vi kan använda, det här kan väl få bli en kombo. Det första är, jag kommer bara slänga plast och så här ni vet. Det här är She Glam som Shein nu kallar sitt smink då. Så She Glam, deras Eye Candy Pro Longwear Concealer. Och den här är i färgen Finland. Och nu har jag lite bus på mig och den här foundationen från MAC är ganska mörk för att vara mig. Frågan är om ni tycker att det är lite ljust. Är det bättre? Jag tror så. Och frågan är om den här kommer att funka bra, men jag tror det. Oj, vilken jätteförpackning. Hur slänger vi? 25 gram står det. Vanligtvis brukar det stå i milliliter. Jag kan säga att det här är betydligt mer än standard milliliter kan jag säga. Jag trycker ut lite här på min hand tror jag. Ganska ljus, eller väldigt ljus och ganska rosa i tonen. Inte jättechockad. Jag sätter på lilla den här igen så att jag inte... Sen tar jag helt enkelt min svamp, där är samma... Oj, den är ganska tjock. Om ni har testat It Cosmetics Bye Bye Under Eye så påminner den mig väldigt mycket om det väldigt snabbt. Nu ska vi se, jag har lite... nu ska vi se, jag är tvungen att planera. Oj vad ljus. Oj vad hög täckning, jag får nog flytta över lite. Det här är samma svamp som jag använder till min foundation, det är Makeup Stores Blending Sponge som är... Oj! Vilken täckning. Holy moly. Det är Makeup Stores Blending Sponge i alla fall. Herre. Min skapare, vilken täckning. Jag hade nästan ingenting på min svamp. Och ändå så räckte det till båda underögonen. Det här som jag häller ut på min hand, det kommer räcka till 7 stycken applikationer. Gud. Väldigt fint, bländar väldigt fint in i den här MAC foundationen. Det är Studio Fixen som jag har på mitt ansikte om ni nu undrar då. Väldigt ljus, det är okej. Det gör ingenting, jag ska bara ta bort överflödet så att jag inte kladdar på min klänning som jag tänkte ha till jobbet. Väldigt, väldigt fin applikation, inga konstigheter. Jag kommer inte lägga upp någonting på locken för att jag kommer använda en ögonskuggsbas där sen. Jag skulle kunna lägga på den i nästa steg, men... jättefin, verkligen. Jag har ingenting att säga till, speciellt inte för det här priset. Jättefin, väldigt, väldigt hög täckning. Fin färg, applicerade fint. Jag ska se om den torkar ner lite. Det känns inte som att den kommer torka ner så mycket. Utan det känns som att den... Den kommer fortsätta att vara lite kladdig, liksom. I det här steget också, då tänker jag använda ett contour stick. Nu ska vi se här. Det här är She Glam's Soft Shape Contour Stick 102 Mocka. Jag har inte tittat på de här produkterna, ingenting som ni förstår, utan jag öppnar as we go. Väldigt fina kartonger och så, jag måste säga, för att vara ett så här billigt märke som Shein och så, så är det väldigt, väldigt fin kvalitet på både produkterna och på själva förpackningar och så. Oh, det är ett, jag kommer inte riktigt ihåg hur de här ser ut. She Glam Mocka. Okej, jag ska ta ut dem så att ni får se. Det där ser ut att vara mer, okej, det var en liten borste på andra sidan, den kommer jag nog inte använda. Det här ser ut som en ganska varm bronzer. Ska se, jag målar lite här min panna först då. Den är ganska, luktade ganska illa om jag ska vara ärlig. Voilà, jag tror att jag kommer använda, jag använder den här på, det här är Hiccups Lux Buffer. Jag älskar Hiccups penslar. Jag tror fortfarande när den här videon kommer ut att jag har faktiskt en rabattkod med Hiccups som jag kan fälla in eller lägga ner här under videon. Jag älskar i alla fall Hiccups penslar. Den här använder jag på andra sidan utav den här foundation recensionen då. Ska vi se.
Jag hade ju ett kontrollstick även i förra videon som jag gillade jättemycket. Ooh. Det här är väldigt lågpigmenterat, vilket jag tycker om. För det blir ju lättare att applicera, så kan man alltid applicera lite till. Nu ska vi se här. Superfin färg. Jag har ett helt kontorkit också ju. Så det är bra att den här bara ger lite, gud, jättefin färg. Precis lagom, ni vet, bara lite som en subtle kontor. Den här tror jag man skulle tycka om man är lite ny på det här. Och det här är som sagt mer en bronzer än en kall kontor. Men det beror ju på vilken färg man har använt liksom. Jag gillar ju det, den här bronzor-grejen. I alla fall när jag sminkar mig själv. Och sen när jag sminkar mig till vardags. Jag vet att ni inte tycker att det här är vardags, men för mig är ju det här det. Nu ska vi se. Jag sminkar mig alltid så här mycket liksom. Det förstår jag att inte alla gör. Bländar ut jättefint. Jag går över med svampen sen bara. Åh. Bouncea på den här sidan. Var inte den lättaste. Oh, I love it. Älskar, älskar, älskar. Ni kommer älska den också tror jag. Mjuk, inte för pigmenterad, lätt att applicera, lätt att ta ut från stiftet. So far so good alltså. Sheen, you're doing it again. Vi ska se här bara vad jag har för någonting så att jag inte har. Jag har en liner idag. Matt läppstift, här är setting powder, det ska vi använda. Face, eyes, face, okej. Ny plan, nej inte ny plan, vi fortsätter planen. Jag tar fram setting powder. Det här är alltså She Glam's Perfect Setting Powder, Light och Delicate. Heter den här, och jag tror att jag valde den här i en färg. Om inte jag missminner mig. Nu ska jag se, 13 gram, det är inte dåligt. Det här är färgen 01 Natural. Natural, naturell. Jag vet inte hur man säger, hur ska jag komma in i dig? That's what he said. Nu ska vi se. Okej, fan vilken snygg burk, fan vilken mörk färg. Det kanske blir bra. Om den inte är för pigmenterad går det bra. Och nu när jag har lite bus också så går det ännu bättre. Men det här är i alla fall Perfect Setting Powder 01 Natural She Glam 13. Snyggt, slik, lock och allting. Alltså, puffar, we don't need that. Ja, de här små puff, de här, det är min värsta fiende hörni. Jag tog bort hela locket istället för att den gick inte riktigt att få bort plasten. Det går bra, jag stoppar ner den här. Pudret känns väldigt bra, det flög upp lite nu på mina händer. Jag kommer använda en Blendyfull, en puffy från Tati Beauty. Jag vet att det är mycket snack och sådär om Tati och Jeffree Star och drama och så. Just nu har jag inte tagit några nya beslut, jag älskar Tati. Jag tror, ja vi kan hålla det där. Jag kommer göra någonting liknande sen. Först börjar jag i alla fall att blända ut den här concealern lite. Den har faktiskt inte lagt sig så mycket, jag är lite chockad. Sedan kommer jag att ta lite puder, jag jobbar in det lite grann i puffen så att det inte blir så mycket på toppen. Och sen sätter jag den här, åh det här blir en mycket bättre färg än den ljusa, ser ni skillnaden? Jag gillar den här sidan mycket mer, just för att den är lite mörkare. Jag tycker concealern var i det ljusaste laget liksom. Jag dubbelkollar alltid så att man inte sätter fast concealern ner i rynkorna eller i ögonlocket och så. Okej, det här pudret var jättefint. Jag ska testa sen om det ger lite flashback eller om det sitter fint på huden. Känns väldigt bra. Sätter lite här också. Jag brukar bli så svettig när jag jobbar. Så det är bra med lite... Jag kan faktiskt inte svara på. Jag testade som sagt MAC foundationen idag. Och jag kan inte riktigt svara på tyvärr om den är vattenfast. Det borde jag ta reda på till videon. Men jag sätter lite extra i alla fall. Pannan och så runt ögonen och det. Älskade, vad i helvete. Det här är på riktigt ett skitbra puder. Lite svårt tycker jag att avgöra hur färgen är. Ska vi se om jag kan få igen den här utan att inhalera hälften. Jag kan inte riktigt svara på hur störig färgen är. Jag ska bara se så att jag har fått bort allt överflöd. För att eftersom jag är busad och foundationen inte kanske var i min perfekta matchfärg och så. Men det ser bra ut tror jag. Jag tror att jag kommer tycka om det. Jag har fortfarande inte lagt någonting på locken då. Vi ska lägga det här, men vi gör klart ansiktet nu tror jag. Jag har två stycken paletter. Jag tror att det här är en highlighterpalett och det här är en contourpalett. Sen tror inte jag att jag har något rouge.
Men jag kommer inte riktigt ihåg, för det är ju ganska länge sedan som jag beställde de här. Så ska vi se här, de är väldigt fint wrappade och så. Ingenting har kommit, jag har beställt, och det här är andra gången jag beställer smink från Shein, och de har inte, ingenting har varit sönder, ingenting har saknats. Ja, jag är jättenöjd överlag liksom. Så det här är alltså Stereo Face 6 Color Cosmetic Disc, Easy to have 3 Dimensional Colors Contouring Palette. Vi får väl se vad det blir utav det. Är ni beredda? Ooh, beautiful. Och så har de jättebra såna här. Alltså jag är så imponerad över all paketering. Wow. Helvete, de här färgerna ser perfekta ut. Det är 2 stycken matta ljusa, en lite mer skimrig tror jag. Ja. Men jag har ett contour kit, eller ett highlighter kit, och så är det en ganska neutral, en ganska kall och en ganska varm bronzer eller contour. Så det här blir spännande. Jag vet inte varför jag tog fram mitt hår. Det är väl varmt nog som det är här. Jag börjar, oj mitt hår. Jag börjar med en Luxie 502 som är en snedskuren, och applicerar den här lite kallare skuggan som heter Noble Tint. Pigmenterad, men verkar inte vara superpigmenterad. Åh, kolla. Utmärkt. Superfin, oj oj oj. Lågpigmenterad, bästa, det finns ingenting värre tycker jag än contour och bronzer som är för pigmenterade. Det är svårt att jobba med och det blir inte så fint. Super super fin färg. Ska lägga lite längs min näsa här, då använder jag sidan ut och penseln mer. Och jag gillar inte att vara för precis med det, jag vill bara ha lite skuggor på den liksom. Så brukar jag dra ner lite. Älskar det, jag ska ha en större. Jag tar min favoritpensel, det här är ju min Smashbox Sheer Powder, och kommer blanda ihop den varma och den. Den är nästan lite mer rödtonad, den neutrala. Och så lägger jag den som solpuder precis över kontor. Och sen lite upp i pannan då. Nu har jag redan lite, så jag kommer bara dra upp det lite grann, men wow. Okej, okay, I love it. Har någonting varit dåligt än? Jag tror inte det. Jag är lika chockad varje gång när jag testar så här billigt smink alltså. Och så är det så här bra. So far so good alltså, det där kändes också jättebra. Jag får lägga något rouge sen, det kan jag göra i konstpausen. Vi ska öppna det här highlighter kittet också. Den här hoppas jag mycket på alltså. Löjligt mycket om jag ska vara ärlig. Så det här är alltså en highlighter palett och den heter She Glam 3D Pro Face Palette. Och det är i färgen copper. Hoppas att den här är bra. Oh crap. Det är en bronzer här i också. Det trodde inte jag. Nu ska vi se. Då förstår jag varför det inte hette highlighter palett. Jag ska bara ta bort den här plasten. Så här ser den alltså ut. Det är alltså en mattare eller lite, kanske lite lysgivande bronzer. Och så är det superfina här. Då ska vi swatcha dem. Oh lord. Oj, oj, oj. Jag tror att jag kommer blanda ihop idag. Jag swatchar på mitt knä. Jag tror jag blandar ihop de här två och gör till min highlighter. Och jag är fortfarande på jakt efter den perfekta highlighterpenseln som ni vet. Om ni är med mig här på The Channel. Jag tar den här, det här är en ifrån Morphe. Den här var inte it, jag gillade inte den här. What is it? Penseljävel. I'll take another one. Ah, contourpenseln ifrån Real Techniques är ju en going. Vi testar igen. Ja, ah, där har vi bättre. Okej, okay, lite mörk för mig, men wow, kolla glowet. Det fanns fler färger. Jag vet inte, jag ska dubbelkolla så att jag fick rätt. Men oavsett så, jättefin, kolla lysten. Ska ta lite mer av den ljusa. Kolla. Det här var inte en av favoritgrejerna i den här direkt. Jag måste säga att jag tycker nog att kontorpaletten var bäst hittills. Men jättefin lyster verkligen. Verkligen super super fin lyster. Åh, oh, nu fick jag något i ögat. Jag tänkte att vi kunde öppna läppprodukten. Jag kan ta på den sist. Kan jag
kan jag göra, men jag tänkte vi kunde öppna den. Allt är fan sjukt bra paketerat alltså. Lite väl bra paketerat ibland. Men det är väl för att det ska, oj, klara alla resor och så. Den här heter då Matte Lipstick och den är i färgen Mocha Latte. Jag hoppas att det är ganska neutral. Den ser inte ut att vara det. På nätet gjorde det, men inte på förpackningen. Vi får se. Jo då. Gud vilken fin färg. Mm. I like it. Men vi applicerar den sen. Det här är alltså ett matt läppstift 602 Mocha Latte. Men den tar vi sen. Nu har jag en highlighter och, nej, nu har jag en eyeliner och en ögonskuggspalett. Så jag springer och tar på mig min ögonskuggsbas och sen testar vi paletten. Åh, vad ser allt ut som en umpa lumpa när basen är på, ingenting annat. Jag ser allmänt ganska mörk ut, men som sagt, jag får nog byta klänning innan jag går och lägger mig idag. Eller innan jag går och lägger mig, innan jag åker till jobbet. Men jag har ju som sagt pusat mig, så jag får se det så. Det här är Pillow Space och den är använt på mina ögonlock precis som vanligt. Och nu ska vi testa då She Glam's Breeze Palette. Jag kommer inte ens ihåg hur de här ser ut, men jag hoppas att den är lite färgglad i alla fall. Jag ska ha någonting ganska neutralt på mig för att jag ska till jobbet och jag ska ha eyeliner till. Men jag hoppas att det är lite färg i, så att jag kan göra någonting färgglatt nästa gång. You guys know me. Ska vi se. De hade massa ögonskuggspaletter och så, men jag såg att det var någon, just den här som jag valde. Det valde jag för att någon utav er hade valt den efter min förra video och sagt att den var så himla fin. Så här ser den alltså ut. Och åh! Oh! Oh my. Åh, helvete vad fin. Men jag tror ändå tyvärr att vi får hålla oss till de här lite mer neutrala ändå. Vi har ju lite klädkod eller sådär på jobbet, man kan inte ha riktigt vad som helst. Tyvärr, men det blir väl jättekul, ni gillar ju när ni är neutrala med hörni. Det vet jag att ni gör. Jag tar en pensel, det här är från Makeup Store, det här är 706. Jag tror att vi gör ett halo eye, så jag kommer ta den här Daily Routine som är en brun varm historia. Och packa på inre och ytterkant, och det gör jag då som sagt med en Makeup Store 706. Och det blir säkert svinfint, den här paletten ser helt fantastisk ut. I'm very excited. Very, very excited. Okej, superfin färg. Den var lite ljusare än vad jag trodde, men det blir jättefint, det blir en neutral och fin sminkning. Men den packade på fint, den bländade fint. Det ramlade ner lite under mina ögon, så jag fick ta en liten stor pensel och slå bort lite grann. Men det är absolut, det var absolut ingen fara, speciellt inte när det är så här ljusfärg. Men vanligtvis hade jag gjort min ögonskugga innan, och det vet ni att jag tycker om att göra för att jag ska slippa vara försiktig liksom. Jag går vidare med den bredvid som heter Fawn, ni kanske vill se den. Fawn, det är som en också en ljusare variant av den jag har på mig. Och bländar upp skuggan lite längre upp för att den ska mjukas upp ordentligt. Och det gör jag med min blending brush som jag använder här i slutet, och det är Shadow Blending ifrån Smashbox. Som är bra. Okej, den ljusa skuggan var också jättefin, superlätt bländad. Nu tar jag en skugga här, det här är den här som är lite mer guldig. Och den kommer jag ta på fingret. Den heter förresten, ni kanske vill se, den heter bara Gold. Det är den här i mitten här. Superfin, och jag kommer bara ta den på fingret. För att jag kommer inte skära ut mitt cut-crease där ute. Jag kommer bara, oj, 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 vad fin. Oh lord. Superfin, jag kommer bara smeka den här över här. Så att det blir som ett väldigt diffust halo eye. Superfin, oj, oj, oj. Applicerar så himla fint. Applicerar, pigmentera, det ramlar inte ner någonting. Och jag bara klappar på den så här. Jag är inte ens försiktig med placeringen. Sen byter jag bara finger. Och du vet, se till att kanterna blir så uppmjukade de bara kan. Det ramlar ner jättelite. Men det är ett skimmer, så det gör mig inte så mycket. Jag kommer ta samma skuggor som jag använde uppe under ögat. Man hade också kunnat, om man vill, göra en färgglad underline eller vad man ska säga. Men jag tycker verkligen om de här färgerna. Och någon gång ska man väl vara lite neutral också, tänker jag. Så jag kör de här skuggorna även under ögat. Superfin, enkel look, men väldigt effektfull tycker jag. Jag gillar det och det kommer passa perfekt på jobbet, jättefin. Jag ser fram emot att testa den här blåa turkosa, det för göra en liten Instagram tutorial med det. Men nu kör vi vidare till eyeliner så att den här videon inte fortsätter att bli 652 minuter lång. Det här är alltså deras Diamond Silk Liquid Liner. Jag testade en liner förra gången också. Den älskade jag, den har jag använt massor. Så det ska bli kul att testa den. Oh, den har en diamant på toppen, I love it. Diamond Liquid Liner, ser skitsnajsig ut med en liten diamant. Hmm. Inte lika fin tips som förra.
Men den har som en liten kula i som man kan skaka fram produkt med. Men vi lägger helt enkelt en eyeliner. Mycket, mycket stivare tipp än den förra. Den var väldigt följsam. Väldigt svart, men inte lika svart som förra heller. Och jag får jämföra, tycker jag, eftersom de är från samma sida och allting. I don't like it. Fördelen med lite styvare penna så här, det är att man kan få väldigt raka linjer ute i ytterkanten. Jag fick något öga, tror jag. Utan att irritera liksom, eller liksom utan att det blir fladdrigt. Men jag vet inte om det är tillräckligt, alltså det är inte en dålig eyeliner, absolut inte. Det är bara inte en favorit. Och det tycker jag att man verkar väldigt, väldigt fort. Jag säger det varje gång, jag tycker inte jättemycket om att ha eyeliner på min ögonform. Men ni brukar tycka att det är fint och det kan vara kul att göra någon gång. Så det blir bra, det här blev en ganska kälkig eyeliner, men det går bra. Allting kan inte alltid vara perfekt, hörni. Eyelinern är en litet pass för mig, inte för att den är dålig, men jag gillade den andra bättre. Det var en guldig eyeliner som jag använde i förra tjejen, och den tyckte jag jättebra om. Så, och den har jag som sagt använt jättemycket, så att jag väljer hellre den. Men den här är inte en dålig eyeliner, det är bara inte en favorit. Jag går också på mig ett par lösa konfransar. Eller vet du vad, ska vi ta på läppstiftet kanske, så det är färdigt. Och sedan så går vi vidare. Det här är alltså mocha latte. Passar perfekt till, passar perfekt till ögonen. Svårt att gapa när jag hade ont i munnen. Alltså det var så krämigt så att det var nästan svårt att applicera helt flawless. Jag får nog ta en liten sån här tops. Men en väldigt, väldigt fin färg. Jag går och tar på mig ett par lösa konfransar och sedan får ni se hur allting blev. Så, jag tog på mig ett par fransar. Det är Duff Lashes och Felicia Aveklevs collab, om ni undrar. Allting känns jättebra, jag tycker det är jättefint smink. Det enda som jag egentligen har någonting att vara negativ mot är eyelinern. Jag tycker att den andra som jag testade var bättre, den här var ganska hård och så. Ganska svår applicerad. Och läppstiftet, för att vara ett matt läppstift så är det lite för glansigt. När jag beställer ett matt läppstift eller vill ha ett matt läppstift, då vill jag liksom att det ska vara matt. Det här är väldigt slippen slidigt, och jag tror att det kommer vara ganska jobbigt att ta på sig typ när jag jobbar och så. Men en väldigt, väldigt fin pigmenterad färg som känns jättebra. Så allt smink känns och ser jättebra ut. Det som jag tyckte allra mest om i hela testet tror jag var contourkittet. Och då är inte jag något jätte, eller sticket kanske. Då är inte jag något jätte contourkitt fanatiker. Jag tycker att det blir för mycket väldigt snabbt, men jag tycker att det är bra valda färger. Jag gillade dem och ja, jag tycker att de applicerade jättefint. Så jag tyckte att det blev bra. Det är mina åsikter. Vad tycker ni? Har ni testat någonting från Kinen? Är ni sugna? Lova att lämna en kommentar här nere så att vi kan diskutera lite. Ha en jättebra dag nu. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det hjälper mig supermycket. Tack så mycket för att du är här. Ha det fint. Hejdå!